små bebisar och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag att vi skulle gå igenom min garderob och rensa ut sånt som jag inte vill ha kvar och sen sälja det helt enkelt. Så jag får lite mer Jorvik shillings. Det är ju alltid gött. Tänkte att vi kollar igenom här då. Och jag känner att jag inte direkt är en färgglad person, men att det kan ju vara bra att ha kvar såna här basics. Den här vet jag inte riktigt om jag gillar eller inte. Jag är osäker. Jag har nog aldrig använt den. Jag får fundera lite. Den här tycker jag är helt okej faktiskt. Så att den får stanna. Och den där tycker jag är så fin att ha när det är Sveriges nationaldag. Men den här som jag är osäker på lägger jag bort. Eller jag lägger den där. Så kan vi lägga de jag inte vill ha där. Den här känns också ganska basic. Jag gillar ju svart och vitt, så den får stanna. Jag kan liksom inte komma på när jag skulle använda den här. Jag får lägga den i kanske också. Gud, jag känner mig väldigt osäker. Den här vill jag ha enbart för att den påminner mig om Batman. Och jag älskar Batman. Den här kan säkert också vara bra att ha någon gång. Alltså jag vet inte vad det är med mig. Den här är liksom för gullig för mig. Nej. Den kommer jag inte använda. Det kan säkert vara bra att ha på något event, tänker jag. Den här gillar jag jättemycket. Ni kanske inte hann se den. Jag tycker den är ascool. Och, alltså det här är verkligen inte min stil. Alltså inte alls. Jag tänker på någon som jobbar på bio. Som har såna här. Jag vet inte varför jag har den kvar här. Jag vet inte om jag har tänkt att det kan vara bra att ha. Men jag kan verkligen inte komma på. Jag lägger bort den. Och den här också. Alltså. Nej. Den här kan vara bra att ha någon gång när man ska vara lite snofsigare. Den här fick jag ju på midsommaruppdraget och jag tänkte att liksom färgen är helt okej. Men helt ärligt, jag vet inte när jag ska ha den och vad jag ska matcha den med. Så den, bye bye. Och så jag är ledsen, men nej. Det här är inte min stil. Den är jättefin på andra, men inte på Jane. Gud, jag verkligen tänker. Alltså jag gillar ju modellen och själva, alltså det vita. Den får nog vara kvar. Och den där älskar jag. Nej, den vill jag inte ha kvar. Den här har jag tyckt om jättemycket. Tills jag tror att jag köpte en likadan i svart. Här är den. Så jag tror att jag behåller den ett tag till. Den här vet inte jag vad jag ska tycka om. Alltså den är ju liksom ribbad upp till och nere. Alltså jag tycker den. Alltså om man jämför med den här modellen. Som är mer rak. Så känns det som den här gör att det bara ser ut som man har en enda stor tutte liksom. Jag vet inte riktigt. Jag tror inte att jag någonsin skulle använda den här. Nej, det skulle jag inte. Det kanske. Nej, det här är ett kvar. Det här linnet tycker jag är jättefint. Jag använder det inte ofta. Men jag gillar det. Så det får stanna. Nu måste jag bara bestämma mig. Nej, alltså jag kommer inte använda de här. Det är ju det. Det vet jag. Vi kan lika väl flytta över det.
Och jag är inte en sån person som tycker om att ha mycket saker. Jag tycker det är rörigt och stökigt, så att jag rensar hellre ur. På något sätt så gillar jag den här, även fast det är många som avskyr den. Så jag tycker den är cool på något sätt. Så att den får faktiskt stanna, även fast jag förmodligen aldrig kommer använda den, men man vet aldrig. Det här är också en så här. Alltså jag kommer aldrig använda den här, det vet jag. Ligger bort den direkt, för det var ju redan prylar där. Och den här också. Alltså man får ju typ ingenting för den, men varför ska jag ha den kvar när jag ändå aldrig kommer att använda den? Och den här, jag tyckte den var så cool när jag såg den. Och så köpte jag den när jag hade jobbat upp mig i rätt nivå och hade tillräckligt med Jorvik Chillings. Men tror ni liksom att jag gillade den sen då och använde den? Jag har haft den typ max 2 gånger sedan dess. Men jag tänker inte göra mig av med den, för alltså den är jättecool, men nej, jag vet inte. Jag vet inte vad det är. Det kanske var för att jag såg att det var så många som hade den. Och jag är ju sån där, jag vill inte vara som alla andra och se ut som alla andra. Jag vill liksom vara lite egen av mig. Jag tror att det kan vara därför som jag inte använder den. Men den är cool, så den får stanna. Och det här är verkligen inte min stil alls. Hej då. Och inte det här heller. Jag säger ledsen, men det är inte min stil. Den här är assnygg. Den får helt klart stanna. Jag gillar ju såna här basics, men jag får fundera lite på den. Den här, alltså jag gillar den inte. No. Den här tycker jag om. Den också. Och den där. Jag vet inte om jag kanske ska behålla den här mörkblåa. Alltså man vet aldrig. Alltså jag vet inte om jag gillar den här. Den är jättesnygg på andra. Alltså jag har sett vissa som har den och den ser så snygg ut. Men alltså jag vet inte. Jag är verkligen inte en färgglad person. Jag vet inte om den skulle vara snygg med ett par bruna brallor och boots. Kanske. Jag behåller den. Alltså, jag tror att jag inte ens visste att jag hade den här. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga den. Nej. Nej. Alltså, prinsesskeps. Prinsessa. Jean. Nej. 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 Ja men alltså samma här. Bara nej. Men bara att de heter liksom randiga prinsesshandskar gör att jag bara nej. Ew. No thank you. Och nej. Jag är inte söt och jag är ingen cupcake. Alltså sorry, jag kan verkligen inte. Nej. Jag kan inte ens försöka gilla den. Alltså. Nej. Det är inte min stil. Usch. Nu ska vi se, det här har jag velat kolla igenom jättelänge. Det här är ju startutrustningsbrallorna. Och nej, de ska faktiskt få flytta nu. Hej då. Vad är det här då? Vintermästarbyxor. De är ju rätt coola. De här rutiga gillar jag också. Och de här.
Och de här skinnbrallorna köpte jag tillsammans med skinnjackan. Och de här kan jag också erkänna att jag inte använt så ofta. Men jag tycker de är rätt snygga ihop med det där vita linnet som jag visade innan. Nu ska vi se det här linnet. Då tycker jag de är ganska snygga. Och jag har lagt ner ganska mycket tid och starcoins på dem. Så de får stanna. Och de här gillar jag inte. De är rätt coola. Och nej. Alltså kom igen. Nej. No. Bara no. Jag känner att jag kanske måste vrida lite på gubben. Så man kan se hur de ser ut bakifrån. Tänker att de här ser så sköna ut och kan säkert vara snygga ihop med någon magtröja. Och de här tycker jag är ascoola. Alltså, nej. Och de här tycker jag är riktigt balla faktiskt. Det är jättesnyggt ihop med någon magtröja och typ sneakers på, eller ballerina på disco, det brukar jag ha. Jag tycker de är asballa. Och sen, nej, alltså vad fan. Nej. Och nu börjar det bli lite fullt här. Jag vet inte om jag, alltså. Om jag någonsin skulle ha shorts. Det är ju det, de här fick jag också från det här midsommaruppdraget. Men jag vet inte. Kanske. Nej, jag vet inte. Alltså de där kan jag ta bort på en gång. Men jag tror att jag vill ha de där kvar bara ifall att. Det här är så. Nej. Nej, nej, nej. Jag tror att vi får dra iväg faktiskt och sälja det här. Och sen fortsätta vidare. Vi har ju bara kommit till i flik 3. Så jag gör så. Vi går iväg och säljer det här. Ganska skönt att ha lite extra där. Här är också sånt som jag har lagt undan sedan tidigare då, som jag vet att jag inte vill behålla. Så, alltså, nej. No. Nej. Nej. Oj, nu fick jag inte med mig den. Så. Nej. Alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag är säkert jättefin på någon, men nej. Not me och de där. Alltså nej. Nej. Alltså jättesöt. Det är inte det. Alltså. Nej. Det är bara inte. Den här har jag faktiskt tänkt att jag ska behålla bara för att. Jag vet inte. Jag gillar ju att den är svart, men jag vet inte om jag gillar liksom själva överdelen, eller vad ska man säga. Det här är den enda som jag faktiskt gillar och har haft på midsommar. Alla sprang runt med så här gulliga, ljusa klänningar, så kom jag där. Det här är den enda jag gillar, alltså hittills, som jag har sett. Det är inte så att jag går och kollar efter klänningarna jag shoppar. Så den får stanna. Den här, jag vet inte.
Jag gillar ju det svarta, men jag vet inte om jag gillar liksom det beige. Jag behåller den ifall att, eftersom den kommer från ett uppdrag. Och nej, den här kjolen, jag är ledsen, men hej då. Den här tycker jag är ganska söt. Och jag gillar den här gula kjolen och den svarta, så det får stanna. Det här är sånt som jag har samlat ihop via arkeologin, som jag har liksom bytt mig till. Jag tänkte att jag skulle spara allt sånt här. Och sen när jag typ är klar med det så ska jag gå igenom det då. Så det får faktiskt hänga på. Eller hänga kvar. Startutrustningsskorna, de får flytta. Och likaså de här. Och nej. Jag är ledsen, men no. Kanske kan ändra vinkeln lite så ni ser bättre. Så jag såg startskorna ut där, eller stövlarna. Och så de här har man fått i något uppdrag. Och så här ser de ut. Jag vet inte riktigt vad det är, men nej. Jag gillar inte de här heller. Fundera på om de skulle gå och ha bara som typ gummistövlar vid något tillfälle. Men vi kan inte komma på när jag skulle använda dem. Nej, jag får fundera lite. Jag tyckte de här var ascoola när jag köpte dem. Men nu tycker jag att de bara ser otroligt klumpiga ut. Man får ju typ ingenting för dem. Så jag tror att jag kanske behåller dem. Ifall att, alltså jag tycker inte de är snyggt gjorda. Det ser liksom ut som trasigt papper upp till liksom. Och sen ser det ju bara ut som typ piroger ner till. Jag vet inte. De här har jag typ aldrig använt. Jag kommer inte att använda dem heller, det vet jag. Ja, men lika så de här, vad fan. De här tycker jag är snygga. Kritvita. Här ska vi kolla igenom faktiskt. Nej, hej då. Vänta, lite bättre vinkel kanske. Nej. Jag gillar inte de där. Svarta, ja. Det är helt okej. Och de vita också. Likaså de. Jag tänker att de skulle kanske gå och ha till om jag har den där Sverige t-shirten och kanske den gula kjolen eller bara några brallor. Kanske. Ja, men jag får ha dem kvar så får vi se hur mycket det blir att jag använder dem. Holy moly, no thank you. Nu ska vi se här. De här gröna har jag köpt, de tycker jag är asläckra. Men de här vet jag inte om jag gillar. Nej, det gör jag inte. Här kan det vara bra att rensa. Den här från startutrustning, men jag tänker att den kan säkert vara bra att ha kvar. Hur ska vi göra för att få så här kanske? Jag vet inte. Alltså, jag kommer ju never ever använda den. Oj, för fasen. Alltså jag tycker att den här ändå är ganska fin. Men den är ju liksom rosa. När skulle jag använda den? Jag vet inte. Den får nog stanna i alla fall. Och nej.
Alltså jag skulle aldrig använda den där, det vet jag. Nej. Alltså jag tycker det är lite fel grön. Faktiskt. Och den känns som... Åh gud. Jag vet inte. Nej. Alltså den här är helt okej, men nej. Vänta, den var... Jag kan lägga den direkt här. Det var någonting mer som... Det finns plats. Ja, den här är assnygg. Haha, matchar ju tröjan. Nej. Kom aldrig använda. Alltså nej. Jag kommer alla använda den där. Men jag vill, på annan anledning vill jag liksom behålla den. Och bara nej. Alltså vad fan. Tycker ni den passar in? No. Oh. Alltså. Den här känner jag också lite sådär. Att jag bara, jag kanske kan lägga ihop dem. Även fast de liksom inte är likadana i... Själva... vad heter det? Säger man symbol? Ja, men skitsamma. Cowboyhattar tycker jag är ganska coola. Så den får stanna. Och även fast jag inte är någon rosa person så gillar jag den här. Jag har ju en svart sån. Och jag gillar den rosa. Men jag kommer förmodligen aldrig använda den igen. Jag gillar inte färgen på den här. Jag vill ha en sån här i svart. Men jag vill ändå behålla dem. Alltså jag vet inte varför. De är ju mysiga. Och kransarna älskar jag. Även fast de kan se lite konstiga ut så där ovanifrån. Men alltså jag gillar den här blåa mest. Den här tycker jag ser så tillplattad ut. Och mustaschen vet jag inte om jag gillar. Men det är samma där. Alltså det kan vara roligt att ha någon gång. Och den här tycker jag är asball. Skönt att kunna gömma sig lite. Det är ju så jag gör. Med mina solbrillor jag har hela tiden. Det är ju som att man gömmer sig lite på något sätt. Och de här tycker jag... Alltså de är inte jättesnygga men de är helt okej, jag vill ha dem kvar liksom. De borde förresten få in snyggare solbrillor kan jag tycka. De här, vänta, hur ska vi göra? Kanske så. De här tycker jag är helt okej. Och de här matchar till min, vad heter det? Nationaldräkt. ja, de här kan vara helt okej att ha. Likaså de här. Men de här kan få flytta dem att fina någonstans. Och de här gillar jag. Jag gillar så tumvantar, det är så himla gosigt. Och här har jag klubboutfiten och ja, eventoutfits som får stanna. Jag kan ju visa... Min cowgirl outfit. Hatten. Tröjan. Handskarna. Bralsen. Det är likadana som de jag har på mig fast bruna. Och boots. Och det är samma som jag har i militärgröna. Älskar western outfiten. Och det här är vad jag brukar ha. När det är dressyr. Jag är dressyrlärare i våran klubb. Och då brukar jag faktiskt stila till mig lite.
Faktiskt. Och skorna vet jag inte vart jag har gjort av dem. De ligger säkert någonstans. Och här har jag ingenting. Och här är bara såna här andra grejer. Men det var ju byxorna som jag skulle kolla på andra hållet. Så jag vänder lite. Så. Mm, men de får stanna. Och de också. Och de. Och de. Och de. Nej, jag vet inte. Det ser ut som det är. Vet inte om jag gillar dem. Jag kanske ska ta på mig. Och de är helt okej. Och de också. Jag vet inte om jag... Ja, men de får stanna. Om jag ska hoppa i... Vänta, vi kan ju ta... Då blir det verkligen inget fint. Det är skitsamma. Det är... Vänta, nu får jag inte blanda ihop. Så. Alltså nej. Ser ut som ett benrangel som har bajsat ner sig. Nej, så vill inte jeans ut. Nej. Jag vet inte riktigt vad de tänkte när de gjorde de här byxorna. Det är ju som att benen skalas av. Ser ni? Men nej. De här gillade jag faktiskt inte. De får flytta. Och så. Ja, men det var nog allt då, tror jag. Ja. Ska vi gå och sälja det här också då? Jag känner mig ganska nöjd faktiskt. Har jag ju fått fylla på med 6 nya äpplen och en del apelsiner, morötter, även höbalar. Och sen har jag verkligen fyllt på med picknickkorgar och grillset här nu då. Så vi kan ha lite grillning och picknick på livestream sen, tänkte jag. Så det blir perfekt faktiskt. Jag känner mig jättenöjd. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att få vara med och rensa ut lite. Hoppas ni inte satt där och skrek nej, inte den. Eller tyckte att jag behöll något som var fruktansvärt fult. Ni kan väl säga vad ni tycker. Det är roligt att höra vad folk har för smak. Men... ja, jag vet att jag är extremt kräsen i alla fall. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Bye!